Här står jag med tre stycken taggade tävlande som ska slåss om en plats i semifinalen. Hej Erik. Hej Micke. Uppvuxen i Sveg. Jo, det kan du tro. Någonting om någon animositet mellan Sveg och Östersund. Östersund? Ja. Civilpoliser, lokalpatriotism och en allmänt sur inställning till livet. Vad finns det att inte gilla med Östersund? Okay. Det är jättekul att ni sysselsätter er i Sveg, för vi tänker inte på er överhuvudtaget. Nej. Från stans sida. Tänker väl inte er starka sida där uppe, kan jag tänka mig. Om någon berättar lite för mycket om något privat så kanske du kommenterar med TMI som betyder detta. Erik. Funkar det här? Too much information. Det är helt riktigt, Erik. Too much pressure här också. Ja. Men anfall där borta. Koppla bort min. Engelska förkortningar 500 då. 500. Så utläses förkortningen GRWM som man kan hitta på till exempel sminkvideor på TikTok. Erik, kör. Vad betyder get ready with me? Ja. Mm-hmm. Erik, det har du viskat till mig när du ringde i morse. Ja, ja. Ädelstenar 200 tar vi då. Rubinens vanligaste färg som orsakas av mycket små mängder krom. Erik. Var det röd? Ja. Ädelstenar 500. Blå ädelsten av mineralet korund som pryder Leuchtenbergska smyckesgarnityret som drottning Silvia ofta burit. Erik. Var det safir? Ja, visst är det det. Ja, det kan man ju sina burgundiska köttdiademer. Ja. Det var lite segt från Sveg i början. Ja. Men det drog på ganska ordentligt. Och nu är det faktiskt så att du är i ledningen, Erik. 2600. Och sen så Emma och Tobbe är tätt följda, eller ja, hyggligt tätt följda, men på samma summa, 600 spänn var har ni. Tobbe, hur känns det så långt? Nej, men det känns bra. Jag ska bara koppla in dem här. Det är lite skit bakom spakarna. Det är som i humor. Det är en fråga om timing. Jag tycker att vi kör vidare. Och så här ser nästa spelplan ut. Och dessa är ämnena. Bak och fram. Parkliv. Byt bort Bert. Matfrågor. Premier League. Och hjälporganisationer. Som vanligt stor spännvidd på ämnena. Min favorit är byt bort Bert. Inför omgång två så känner jag att jag måste tagga till lite grann. Det började starkt och så gick det lite utför. Så jag tänker, nu är jag varm i kläderna. Nu kommer jag. Emma, det är du som börjar eftersom du och Tobbe har lägst antal pengar, men du hade rätt senast. Matfrågor 400. Matfrågor 400. Namn på en sorts nordafrikansk mannagryn som ofta serveras med gryta på lamm eller kyckling och grönsaker. Emma? Vad är couscous? Det är korrekt. Var ska du fortsätta? Matfrågor 600. Mat 600. Det svenska ordet för finska piraka som i karelsk form kan vara fylld med till exempel potatismos eller risgrynsgröt. Erik. Var det pirog? Ja, och jag bakade 200 sådana när årskurs 9 1977 skulle åka på skolresa till Leningrad. Just faktiskt. Finansierade det på det sättet. Det var en klassförståndare från Karelen. Erik. Matfrågor 800. Matfrågor 800. Campingförknippad amerikansk sötsak av grillade marshmallows och choklad mellan två grahamskex. Erik. Var det s'mores? Ja, visst är det det. Ja. Du får fortsätta. 1000 då. Matfrågor. Ordet för klarat smör som traditionella indiska rätter, i synnerhet från norra delen av landet, ibland tillreds med. Erik. Vad är ghee? Helt korrekt. Varsågod. Oj, oj, oj. Smör kan man. Matfrågor 200. Något ska man kunna. Kall grekisk sås som görs av avrunden yoghurt, vitlök och gurka. Erik. Tzatziki. Oh! Fel. Emma. Vad är tzatziki? Ja, det är rätt. Vilken dramatik, Erik. Hjälporganisationer 400. Hjälporganisationer 400. Föremål som är omgärdat av taggtråd på Amnesty Internationals gulsvarta logga. Erik. Vad är ett ljus? Ja, det är det. Brinnande stearinljus. Hjälporganisationer 600. 600. Och... Oj! Här kom den. Vem man på? Ja! Där låg den! Nu gäller det att vara riktigt smart här. Nu ska det rulla! Dubbelchansen går till Sveg den här gången. Och då går det till så här att det är bara du som får ställa frågan. När jag har läst upp svaret. Du har nu 5200 kronor. Hur mycket vill du satsa? Åh, gud. Ingen kommer ihåg. Och ämnet är alltså hjälporganisationen.
Aha. Du behöver inte skriva, du kan bara säga. Oh, jag hoppas säga. Jag blir så stressad så jag börjar fippla efter något. Kom. Jag satsar 2000. Du satsar 2000. Ja. Ämnet hjälporganisationer och här kommer svaret. Internationell organisation som grundades 1863 på initiativ av schweizaren Henri Dunant för att hjälpa krigsoffer. Vad är... fan, jag kommer inte på det. Där är tiden ute. Vad är Röda Korset? Ja, Röda Korset. Men så bränner jag den! Jag har inte ens någon stress. Jag har ju all tid i världen och så bara bränner jag den. Åh, min mamma jobbar på Röda Korset. Hon kommer döda mig. Hej! Och välkomna till Jeopardy. Jag hoppas att du gillar klippet du såg. Och det är klart att du gjorde det, för du är ju inte konstig. Du känner ett inre tvång av att se hela avsnittet. Och det kan vi fixa. Du bara klickar här nere. Vi ses.